Mom Enough i samarbete med Plan International. Men Ebba, hur gör ni då hemma? Lagar ni mycket mat och är ni, tänker ni på barnens mat? Ja, men det är konstant kamp förstås är det ju hemma hos oss mot köttbullarna liksom. Att inte hamna i det träsket, bara. Vi gjorde ju ett helt sinnessjukt generalfel som jag vågar erkänna med Penny. Och det är så här, det här är lite att vara hål i huvudet när man är förälder. Vi gav henne äppeljuice varje kväll innan hon skulle gå och lägga sig ungefär ett års tid. Hennes tänder inte superbra längst bak efter den behandlingen. Det kanske är så lite att man kanske ska introducera godis för typ så här en som är ett år och tre månader som typ nästan sätter i halsen fast man under övervakade former som lärde mig att ha godis. Så istället för det här med tänder så går man steget längre. Mm. Men så kommer det oundvikliga problemet tycker jag när det kommer till barn. Även om man har liksom ett regelverk hemma så kommer det någon granne över och så har den helt plötsligt bjudit mina barn på bullar eller kakor fast vi har nolltolerans i veckorna. Eller så dyker det här barnkalaset upp. Och hur funkar det för dig som har speciella liksom, matregler?